några andra lirare och lilla jag har satt upp en skiffelgrupp i vårat lag. Det har blivit populärt bland vår publik, så nu skyfflar vi i målen till musik. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Till Italien berger oss for en dag för att leta gubbar till vårt VM-lag. Många trodde proffsen allt för gamla var. Döm om deras hetna när berger oss sa. De hänger med, de hänger med. Av någon anledning så gör de faktiskt det. Sen i VM gick det faktiskt ganska bra, fast det många idrottsredaktörer sa. Detta lag har ingen chans att hänga kvar. Det var då som gubben skolan gav sitt svar. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Jag och Lidholm liksom Jölle och Hamrin får rätt ofta frågor om ekonomin. Själv behöver jag ju aldrig vara snål, för jag har 4,25 för varje mål. Så man hänger med, man hänger med. Av någon anledning så gör man faktiskt det. Och sen frågar folk sig, Nacka, hinner du någonsin sköta hemmet och din söta fru? Men då svarar jag att eftersom man har huset fullt av unga så är saken klar. Man hänger med, man hänger med. Av någon anledning så gör man faktiskt det. I Italien där trivs vi svenska bra, men tillbaks till